Om några minuter bara ska jag skicka tillbaka Fujifilm X100 som jag haft i några dagar. Det är väldigt många som vill testa kameran. Och det förstår jag. Det är en väldigt intressant kamera och den har varit väldigt efterlängtad. Jag tänkte visa några sköna grejer med kameran. Bländarreglaget vid objektivet ger bara hela steg. Men genom att trycka på det övre reglaget, höger eller vänster på baksidan här, så får man en tredjedel steg. En annat skönt reglage är det här på framsidan som växlar mellan optisk och elektronisk sökare. Det ger väldigt snabb växling mellan som genomsikt eller att man ser genom objektivet. Man kan också välja mellan tre olika slutarljud. Det är en ganska liten del i sammanhanget men ändå intressant. Man går in i menyn. Och väljer slutarljud. Det första ljudet. Låter så. Det finns också ett tyst läge som man antingen når via menyn eller genom att hålla inne display-back-knappen på baksidan. Det kan vara bra om man är i en kyrka eller någonstans där man vill vara tyst och inte vill att kameran ska låta helt enkelt. Det finns också några osköna grejer med kameran, tror det eller ej. En oskön grej är menyknappen som är alldeles för liten. Man kan inte trycka med hela tummen, då händer det ingenting, eller så kan man trycka fel på fyrvalsknappen. Istället måste man använda en del av nageln till exempel. Det är en ganska liten del i sammanhanget, men på en kamera som kostar 12 000 tycker i alla fall jag att det borde vara en rejälare knapp. En annan oskön grej är att kameran inte visar exponeringen ens vid halvnedtryck. Det går heller inte att växla mellan bilder i inzoomat läge. Den manuella fokuseringen fungerar också ganska dåligt. Dels så är det ett himla rattande för att komma till liksom, rätt fokus. Dels så är det ganska, det är bra mekaniskt åt ena hållet men lite mer hackigt åt andra. Men framförallt så är det väldigt segt att ställa in manuell fokus. Om bildkvaliteten finns det naturligtvis massvis att säga. En sak jag säger redan nu och det är att på ISO 3200 så är den här kameran helt i klass med till exempel Canon EOS 60D och Nikon D7000. På ISO 12800 blir det något sämre i detalj, men det är för att sensorn har lägre upplösning. Mer om bildkvaliteten och hela testet av kameran får du i kamerabild nummer 5.